Christer Svrid, syskon i tron. Då är vi här ute i Sergels torgsplattan för att sprida Herrens ord. Amen. Jag tänker att det är jättemånga, alltså
visheter och vi med jättemycket visdom som gömmer sig i alla religiösa texter. Men jag tror inte att det är så här att man hittar svar rätt igen. Alltså så här, när de skrev Bibeln, då är det ju Gud själv som har fyllt dem, alltså profeterna, med Guds heliga ande. Och genom den så har de skrivit. Så att du kan se genom hela Bibeln, även fast den är skriven av så många olika personer, att det är samma ton genom hela Bibeln och den har exakt samma budskap. Den handlar så att säga, gamla testamentet, det handlar ju om, alltså det finns ju profetier i alla böcker. Det finns profetier om Messias. Alltså att Gud själv ska komma och ställa allt till rätta. Och han kommer. Han kommer komma tillbaka en annan gång. Första gången kom han för att betala för våra synder. Ja. Så det är det. Det som Johannes säger när han såg Jesus komma inför sitt dop. Att se Guds lam, han som tar bort världens synd. Alltså han blev ett offerlam. I gamla testamentet, då offrade de hela tiden till Gud. Alltså blodet, själen sitter i blodet. Det är en bild för vad Jesus ska komma att göra, alltså vad Gud själv ska göra när han kommer i mänsklig gestalt. Men de offrade hela tiden för att täcka sin egen synd. Ja. De offren täckte ju egentligen inte deras synd. Det var ju det han själv skulle göra. Så förstå, han offrade sig själv. Han som aldrig har syndat. Han gjorde det så att när vi tror på honom och tar emot att han har tagit straffet i vårt ställe, så kan vi få förlåtelse för vår synd. Och då antar du att man föds med en synd? Alla föds med en synd. Okay. Och det är på grund av att människan tog emot den här lögnen. Ja. Alltså att vi kan bli, alltså vi är Gud. Det var ju den Adam och Eva tog emot, att de skulle bli som honom. När de åt utav det trädet de inte fick äta av. Men de blev ju inte Gud. Så någon form av narcissism, alltså någon slags övertroppslig förmåga. Ja, men att du själv kan vara Gud, att du själv kan gå runt och göra vad du vill och det kommer inte ha någon konsekvens. Men konsekvensen blev men Guds handlingar har väl konsekvenser? Det får vi väl ändå tänka. Alltså, det är inte som att hans handlingar inte har konsekvenser. Alltså, evig eld är ju den konsekvensen av synd mot en obegränsad Gud. Om du tänker att du gör synd eller du gör någonting dumt mot presidenten av USA. Eller om du gör det mot mig. Det kommer ju en väldigt stor skillnad på straffskalan om du har gjort någonting som slagit in mig. Eller om du slår till presidenten av USA. Tänk dig då om du slår till en obegränsad Gud. Alltså skillnaden på konsekvensen av det är ju enorm. Och nu är det ju till och med så att den som syndar, den tog i parti med djävulen. Alltså den valde ju att tillbe, istället för att tillbe Gud, så valde man ju att tillbe Satan. Och det är här, vi har så många andra trossystem som går ut på många liknande saker. Vi tar ju ungefär buddhism eller liknande, så liksom allt är ett. Eller att man är Gud och att man själv kan liksom... Det är väl inte det de preachar, alltså att man är Gud. Det är väl inte riktigt det man når inom buddhismen. Det är väl snarare någon slags tro på att vi som människor tillsammans når någon slags kollektiv där vi ändå kan känna oss mer betydelsefulla. Och att det kanske är något som leder till kanske lycka i alla fall. För jag vet inte om det är det du söker. Alltså, de söker enlighten. Alltså de själv kan vara ett i Gud. Absolut. Men Gud är ju personlig. Och han kommer att fylla, om vi går tillbaka till det vi hade förut, när det kommer till det här med skriften. Han kommer att fylla med samma ande som han fyllde profeterna som skrev om att Messias skulle komma. Så att när du tar emot Guds heliga ande, då börjar det helt plötsligt make sense, eftersom att Gud kommer börja lära dig. Han säger så här att han kommer sända hjälparen, sanningens ande. Men Gud kommer ge ljus. Men det här, ja, alltså i mitt huvud är ju det metaforer snarare än konkreta liksom sanningar. Bara för att, alltså, jag har så svårt att tro att delvis att jag, det här kanske är min naivitetssteg, att jag inte kan tänka att jag lever i något slags oändligt mörker liksom. Jag har bara svårt för tanken att människor är på något sätt syndare i grunden. Det är väl där klaffar för mig inte riktigt helt med religion. Jag aldrig helt. Vi ser ju det. Om vi tar till exempel ett barn. Ja. Djur börjar ljuga, kan ju börja ljuga i väldigt tidig ålder. Alltså det är ju ingen som har lärt den att ljuga. Utan det är ju någonting som människan föds i. Den föds i synd. Alltså man ser på ett barn till exempel. Ofta så här, mycket jag. Alltså det kan ju se att det är... För att den upptäcker sig själv, det är väl helt rimligt. Ja, men problemet är
ser ju splittring i hela världen. Och när alla tar emot sanningens ande, alltså det som sker är ju att det blir en ny skapelse. Du kommer börja kunna göra det som du inte kunde göra tidigare. Älska Gud och älska din nästa som dig själv. Men kan man inte älska din nästa som dig själv även utan Gud? Du tror inte det? Jag tror att det... Du kommer ha själviska motiv. Saken är att du får ett nytt motiv. Han blir motivet. Det är samma som buddhismen nästan. Han blir motivet. Ja, så han fyller dig och börjar verka genom dig. Ja. Det är en relation med Gud. Det var den som människan gick ifrån. Mm. Man börjar gå sin egen väg. Ja. Problemet är när man börjar gå sin egen väg. Nu är det bara att du måste alltid utgå ifrån dig själv. När du hamnar i Gud, alltså i relationen i Gud, då är det utifrån honom. Han som är överallt. Ja. Han som ser början från slutet. Han som redan vet hur allting fungerar. Han kommer leda dig in i förberedda goda gärningar. Så det är helt annat liv. Det blir inte livet för dig. Det blir inte för Gud till att älska andra. Men är det inte... Jag kommer att fortsätta tro att man kan göra det utan en Gud. Att man kan älska andra människor och kanske nå kollektivet genom att tro på människor snarare än att tro på Gud i sig. Men i slutändan kommer du lämna kroppen. Mm. Och konsekvensen för synd, det är ju död. Först och främst så dör ju vi. Vi kan ju se att alla lämnar kroppen. Ja. Så människan dör. Men vi är också själ och ande. Ja, det, konsekvensen är ju inte bara att du dör kroppsligen. Om du inte blivit frälst och fått relationen återställd med Gud, då hänger den här domen, den här att du har slagit inte bara presidenten utan att du har slagit Gud, den hänger kvar. Den konsekvensen är evig eld. Det är det som... Jag har svårt att tro att en Gud som då skulle vara god i liksom hela sitt väsen vill för det första ser... Det här är priset han fick betala. Ja. Det här är priset han fick betala för vår synd. Mm. Men det är avgörande. Jag har problem med hela tanken att vi är syndare i grunden. Jag kan tänka att barn är åtminstone så oskuldsfulla liksom. Jag kan förstå att man gör mycket fel i livet. Jag kan tänka att det inte behöver definiera dig som människa. Och jag kan tänka att då, om en Gud som är så god i sitt väsen inte är beredd att förlåta dig om inte du går in i en liksom en personlig relation med Gud som jag pratar om. För det handlar ju om att tappa mitt huvud godhetsperspektivet bara. Det handlar ju om att alla människor har ett fritt val. Ja. Ett barn när de har kommit upp till en hög ålder för att ha konsekvens för sina handlingar. Så vi tror ju att ett barn dör medan den inte liksom är tillräckligt gammal för att ta ansvar för sina egna handlingar. Den kommer till innan. Men när du kommer till en viss ålder när du kan ta ansvar, då har du också ett ansvar att söka sanningen. Okay. Alltså oavsett vad du liksom är i för sammanhang. Gud kommer att uppenbara sig för den som vill ha honom. Det är inga problem som vill ha den sanningen. Frågan är om det inte finns flera sanningar. Alltså det där är ju så här. Ja, han är ju tydlig med att han säger att jag är vägen, sanningen och livet. Säger inte nästan alla det? Problemet är sådär när du börjar blanda sanning och lögn. Alltså när du får någonting mitt emellan eller lite, då har du inte längre sanning. Men sanning är absolut. Ja, det där är väldigt svårt för att se den här... Men det är bara för att vet du vad problemet är? Nej. Det är att man vill göra sin egen vilja. Och människans vilja är ju, den är ju förstörd på grund av synden. Ja, det där skiljer vi oss ganska mycket med tron. Och det är den som Gud vill råda bort. Alltså vi talar om viljan, ditt hjärta. Jeremia, profeten, han säger att människans hjärta är obotligt sjukt, bedrägligare än alla ting. Vem kan förstå det? Alltså att människan bedrar sig själv och andra ständigt. Att man gör sig med sådana här saker som att den här personen, vi kan inte vara fulla. Och att man kommer inte tillbaka Jesus, då kommer all synd försvinna. Och han har betalt en sån här. Han älskar dig, det är dig han har betalt. Men du får välja själv. För jag hade inte varit kärlek om man hade tvingat dig. Utan han låter dig. Men kärlek för mig är acceptans trots fel och trots problem. Jo, men förstå. För jag måste... En sista poäng. Förlåt, säg en sista grej. Han älskar dig ovillkorligt.
Ja. Men du har syndat mot Gud. Du gör uppror, du är min Satan. Förstår du? Du gör uppror mot Gud. Ja. Det har ju självklart en konsekvens om du har en rättvis Gud. Han är kärlek, han uppenbarar det. Men det kommer ju en konsekvens att du har valt att göra dumma saker. Det är den konsekvensen du kommer få bära på domedagen om du inte vänder om till Jesus och får förlåtelse, blir fylld av hans kärlek, glädje och frid och meningen med varför du älskar honom. Det är det. Han vill ju ge dig den sanna meningen med varför du älskar honom. Jag tror att man kan hitta det i religion oavsett vilken religion det är. Det är min tro. Sebastian. Gott Sebastian. Jag vill ha en bibel i alla fall. Alltså det, jag tror vi har någon bibel hemma säkert. Vi har väl lite alla olika möjliga. Jag är med dig sådär. Jag kan ta med en sån. Tack så mycket. Reparera oss själva. Alltså vi har en fallenhet. Vi går efter saker som avund, hat, bitterhet, svartsjuka, lögner, olika sätt för att dämpa ångesten. Hallå mina vänner. Men att jag kommer förkunna för er sanningen. Idag är det många som påstår att de känner sanningen och de vet vad sanningen är. Och var och en av dem säger sin egen saga och sin egen grej och sin egen prat. Och de vill påstå sin egen sanning. Var och en av oss kan man inte säga jag har min egen sanning. För sanningen kan inte splittra sig. Sanningen är en. Det finns inte flera sanningar. Det finns bara en sanning. Och denna sanningen kan befria dig, min vän, när du tar emot den. Sanningen att Gud har skapat oss allihopa och vi kommer inte från en smäll eller från någon djur. Det där är ren lögn. Om vi skulle komma från en apa, varför utvecklar sig inte aporna idag? Vad händer? Har det gått konkurs med dem? Eller hur? Hämta till mig en apa som kan göra en liten trägaffel eller träsked. Inte en metall åtminstone. Och vi kommer inte från en smäll. Kan du tänka dig om du skulle sätta en bomb i ditt rum och explodera den, så skulle du komma och säga till mig, det blev väl planerat, det är fint möblerat, eller hur? Att den här smällen skulle göra någonting som heter perfektion. För Guds skapelse, när han skapade himmel och jord och allting, det var perfekt. Det var inte en slump.
även om du skulle förstå och inse att Gud är sanningen, lyssna noga nu, även om du skulle förstå och inse att Gud är sanningen, du blir inte räddad för det. Men när du tar emot honom, när du tar emot Guds kärlek, Guds frid, hans nåd, barmhärtighet, hans förlåtelse, vad han har gjort för dig och mig på korset för våra synder. Därför Herren Jesus sa så här, all ära till honom, i Matteus evangeliet när han börjar förkunna evangeliet. Då sa han så här, från den tiden, det här är Matteus evangeliet kapitel 4 vers 17, jag läser bara en vers för er. Från den tiden, vilken tiden? Den tiden när vår Gud kom i människoform och vandrade bland oss. Från den tiden, redan då, började Jesus predika och säga, omvänd er, himmelriket är nära. Omvänd er, himmelriket är nära. Vad innebär omvänd er, himmelriket är nära? Omvänd er, det betyder min vän, du är på en väg som är fel. Det kan verka se ut som att det är för dig eller för någon annan. Det kan verka liksom att det är rätt i dina ögon, i din tanke, på grund av hur du känner eller hur du tänker. Är du med mig nu? Jag vill bara säga till dig en sak, att våra ögon kan lura oss. För det är en av de starkaste känslor vi har när man ser, det är syn. Det du ser just nu, det kan inte se sen. Det du hör, det kan förändras. Det du känner kan förändras. Så var och en kan säga att de har sin egen sanning, min vän. Men det innebär inte att min eller din eller en annan sanning kan rädda oss. Du måste ta emot sanningen. Sanningen är en. Bibeln berättar om den omvändelsen från synden till sanningen. Vem är sanningen? Herren Jesus Kristus. Om honom vittnar alla profeter i Bibeln. Inte falska profeter som trädde efter Kristus och predikade annat. Det är inte dem jag pratar om. Jag pratar om dem som finns i Bibeln. Profeterna i Bibeln profeterade och vittnade och förkunnade, inklusive lärjungarna i Bibeln, att Jesus Kristus har namnet över alla andra namn. Och Jesus sa själv, jag är sanningen. Ingen kan komma att träda fram och säga, jag är sanningen förutom Gud. För det är bara Gud som är sanningen. Det är därför Herren Jesus sa, omvänd er. Vad för något? Omvänd er. Tro evangeliet. För himmelriket är, vad för något? Den är nära. Himmelriket är vad? Nära. Vad innebär omvänd er? Det betyder omvänd er till honom. Jesus sa i kapitel 11, vers 28 i Matteus, kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter, och jag ska ge er vila. Det är friden och vilan som Herren Jesus kan ge dig, och sinnesro kan ingen annan ge dig förutom honom. Jesus är den enda som kan ge dig en sann frid och vila i din själ, i dina tankar, i ditt inre. Han är den enda som kan befria dig, min vän. Det spelar ingen roll vad du kan åstadkomma i ditt liv. Du kan ta vilken religion du vill, du kommer inte komma in till himlen. Guds väg är ingen religion. Det finns flera religioner i världen. Om vi skulle tro på religioner, det betyder att vi tror på flera gudar. Och det är inte logiskt. Det finns inte flera gudar. Det finns bara en sann, levande, talande, existerande Gud. Det är vår treeniga Gud. När Jesus talar, han talar sanningen. Och om du tar emot vad han säger till dig, du kan bli fri. När han säger omvänd er, för himmelriket är nära. Vad innebär himmelriket är nära? Det betyder Gud börjar regera över dem som tar emot honom. Hur regerar Gud över våra liv? Genom hans kärlek. Vilken kärlek? Hans kärlek är ovillkorlig, gränslös, oändlig. Hans kärlek, den vållar inte skada till min nästa. Alltså till min nästa när jag tar emot den. Kristi kärlek upphör aldrig. Den söker inte sitt, den är inte uppblåst. Den har en definition, min vän.
Det är inte bara kärlek i kärlek. Guds rike när den tar över dig genom den heliga anden, när du öppnar ditt hjärta och tar emot Jesus Kristus. Du blir fri från onda andar. Vad för något? Onda andar. Onda andar är inte en tanke. Onda andar finns på riktigt. Lucifer finns på riktigt. Och han är full av ondska. Och han vill att människorna ska hamna där han ska vara. Var någonstans? Evig eld. Därför Gud skapade helvetet. För honom, men inte för människan. Men människan kan hamna i evig eld om människan inte väljer att vända om och tar emot Guds nåd och hans kärlek och förlåtelse av vad han gjorde för oss på korset och hans gudomlighet och herrdöme. För människan har en fri vilja. Och eftersom vad du väljer får du ta konsekvensen för dina val. Ingen illusion kan hjälpa dig, min vän. Ingen inbildning. Du kanske försöker på en eller andra sätt bedöva ditt samvete genom att dricka alkohol eller ta droger. Eller genom att du försöker skaffa dig mera pengar. Eller genom att du går in i en gäng. Eller försäljning av droger. Eller alltså skaffa mer status. Eller försöker få något utseende som du strävar efter. För att du ska vara nöjd med dig själv. För att du älskar inte dig själv. Och du har problem med dig själv. Och du fortsätter att försöka på en eller andra sätt. Och du söker. Och du kanske inte gillar hur du ser ut. Men jag vill bara säga till dig, min älskade vän. Problemet är inte hur du ser ut. Problemet är inte vilken längd du har eller vilken vikt eller var du kommer ifrån. Problemet är att du är bunden av onda andar och syndens slaveri. Därför du lever i hat och bitterhet och ständigt ångest och depression. Och du är vilsen. Och du lever i högmod. Men det är inte sent att vända om. Vända om till vem? Till honom som så omvänd er. Och tro evangeliet, himmelriket är nära. Till Herren Jesus Kristus. Bibeln säger att alla som rörde vid honom blev helad. Varenda en. Alla som kom till Jesus gick inte tomma därifrån. Men det var en som kom och han gick därifrån. Han var ledsen. Det var en som älskade pengar. Du kan skaffa hur mycket pengar du vill. Men du kan inte köpa frid eller glädje eller kärlek. Det kan du inte göra. Och dina känslor som du försöker tillfredsställa, de förändras. De förändras. Det är därför jag sa till dig från början. Det finns inte flera sanningar. Det finns en sanning. Och Jesus Kristus, han är den enda sanna levande Gud som har krossat djävulen genom korset och döden genom sin uppståndelse. Och han har burit världens synd. Han har tagit din börda. Du behöver inte leva i plågeri. Du behöver inte, min vän. Du säger till mig, jag älskar smätta. Det är inte sant, du älskar inte smätta. Du är bunden av onda andar och du är rädd att kunna släppa tag i. Du vågar inte, men du kläder det här ordet något annat. Plågeri är inte kärlek. Det är helt två olika saker. Plågeri är inte kärlek. Kärleken har en definition. Kristi kors är största bevis på Guds kärlek till hela mänskligheten. Där har vi kärleken. Kärlek är inte bara kärlek, det är inte bara ett ord. Den har en definition. Det står om Herren Jesus Kristus i Bibeln, all ära till honom, där han talar själv i 15:13 i Johannes evangeliet. Han säger, ingen har större kärlek än den som lägger sitt liv för sina vänner. Och han gjorde det för dig, min älskade vän. Han gjorde det på korset. När du vänder om till Jesus Kristus, han helar dig, befriar dig, lägger alla dina sår. Han räddar dig från det du har varit med i ditt förflutna liv som är en börda över dig och du blir inte av med det. Du försöker bara glömma och du plågas av dina tankar och prestation i dina tankar, prestation över hur du agerar, hur du pratar, hur du gör. Sen du vet inte hur du ska lugna ner dig. Du har ingen aning hur du ska lugna ner dig, så går du till en psykolog. Eller du går till Systembolaget. Eller du går till några som du köper droger ifrån. Eller du försöker ändra ditt utseende. Eller du försöker ändra plats. Du jagar vädret. Jag vill bara säga till dig, vädret också förändras. Sen då? Guds kärlek förändras inte. Hans nåd förändras inte. Han är barmhärtig, allsmäktig, sen till vrede. Han låter dig andas till nu. Inte för att han är nöjd med hur du lever och vad du gör. Utan på grund av att han vill inte att du ska hamna i evig eld. Han vill inte att du ska hamna där. Han berättade att det var en person som dog. Han dog i sina synder. Han öppnar sina ögon i hav av eld. Och så börjar han ropa. Och så börjar han tänka efter sina syskon som inte hade kommit till tro. När börjar han tänka på de andra?
Inte när han var i kroppen, utan när han lämnade kroppen och hamnade i evighet när det var sent. Och så började han ropa och prata med vår fader Abraham. Och Abraham sa till honom, även om en död skulle komma och gå upp från de döda, de kommer inte tro om inte de vill tro på profeterna. Vad betyder tro på profeterna? Det betyder på det de har profeterat om, på det de har vittnat om. Vad har profeterna i Bibeln sagt? De har sagt att var och en som tror på namnet Jesus Kristus ska få förlåtelse för sina synder och bli räddad. De har sagt att Jesus Kristus har all makt. Han har namnet över alla andra namn. Jag som står och talar till er, jag står inte och talar till er för att jag har läst Bibeln. Nej, tro mig nej. Jag som står framför er för mer än 14 år sedan, jag drack, jag knarkade, jag sålde droger, jag var hos en psykolog och jag testade också deras så kallade mediciner, men egentligen mellan två parentes, det är lagliga droger. De räddar inte från antidepressiva, absolut inte. Det är bara bedövning. Ingen sexuell och moral kunde lösa mina problem och rädda mig. Ingenting kunde fylla min tomhet. Inte ens pengarna. När jag gick ut, jag hade 70 000 eller 80 000 ibland i min ficka. Jag kunde inte köpa rolig frid. Jag hoppade kläder, gjorde allt möjligt. Jag hade en bodybuildingskropp. Jag skojar inte mer. Jag var en muskelpaket. Men det gav mig ingenting. Ingenting! Jag tänkte, vad går livet ut på? Jag försöker hitta meningen med livet. Och jag försöker finna min identitet. Och varför jag är här? What the purpose? Alltså, och vad händer efter döden? Jag finner inget av det där. Och jag försöker bara manipulera mig själv och tänka bort det här. Men det funkar ju inte. Det funkar ju inte. Den jagade mig dag in, dag ut. Jag kan inte förneka detta. Och sen jag visste att jag hade syndat. Man kan inte bara förneka. Bara, ah, men det finns stora synd och små synd. Det är inte sant. Det där är inte sant. Synd är synd. Vad är det som krävdes att Adam och Eva skulle separeras från Gud? En synd. Gud sa, den dagen du äter av denna trädet om kunskapen om gott och ont, du kommer att dö. Och Eva valde att lyssna på Lucifer. Och hon tog. Och då kom in döden till dem som en konsekvens på grund av deras vad? Olydnad. Och vi dog allihopa. I Adam vi dör allihopa, men i Kristus vi uppstår. Och uppståndelsen börjar här. Jesus sa, jag är uppståndelsen och livet, den som tror på mig ska han leva även om en han dör. När du tar emot den heliga ande, den befriar dig, den förvandlar hela ditt liv. Du förstår att du älskar och värdefull. Och då kommer Gud att övertyga dig om hans nåd och kärlek över dig. Du kommer ha relationen med Gud. Och du kommer alla dina konstiga tankar och anklagelser mot Gud falla ifrån. För att du har hämtat dem från djävulen som är lögnare och han är far till alla som ljuger. Man separerades och det kom en trippel död. En andlig död, beteendemässig och en kroppslig. Vad gjorde Kristus Jesus för att rädda oss? Han sände sina profeter för att de ska uppenbara vad han skulle göra. Och han började tala till dem och förklara för dem vad som ska hända på korset. När Jesus trädde fram för mer än 2000 år sedan, vad sa han alla till honom? Jag har kommit inte för att upphäva lagen och profeterna. Jag har kommit för att fullboda. Fullboda vad? Lagen vill ha en fullkomlighet. Ingen av oss är fullkomlig. Guds lag är fullkomlig, men vi är inte fullkomliga. Guds lag uppenbarar att vi är syndiga och vi kan inte behaga Gud. Vem är det som gjorde det? Kristus Jesus för dig och mig. När han uppfyllde lagen, han gjorde allt i ditt och mitt ställe. Och han gick till korset, han tog vad? Lagens krav. Vad är lagens krav? Det är ett straff. Det är ett straff. Jesus tog straffet för dig och mig. Inte för att du eller jag eller någon annan förtjänar detta. Absolut inte. Vi förtjänar Guds rättvisa dom. Och vad är det? Att slänga sig sjön av eld efter hans dom på domedagen. Men han ville ge oss en chans. Lyssna på vad jag säger till dig. Han ville. Han var inte tvungen. Han kunde välja att ta bort allihopa. Förstår du? Men han ville ge oss en chans. Därför människan är utan ursäkt. Varför då? För att vem än du är, du vet att Gud existerar. Även om du förnekar honom i ditt hjärta för att du ska göra vad du vill och leva hur du vill. Och ändå när du lever hur du vill och gör vad du vill, du tror att det här är friheten. Det är inte frihet. För du har inte samt frid och glädje och kärlek. Friheten är den heliga anden. När jag väljer att underordna mig Gud på grund av hans kärlek och nåd och barmhärtighet. På grund av att han är min pappa. Ingen har älskat mig som honom.
Och det står om hans kärlek så älskade Gud världen med 3:16 i Johannes att han utgav sin enfödda son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorat han har evigt liv. Bibeln säger Gud sände inte sin son i vers 17 därefter. Gud sände inte sin son till världen för att döma världen utan för att frälsa världen genom honom. Han vill rädda dig. Han vill ge dig liv och liv överflöd och kärlek och nåd och barmhärtighet och förlåtelse. Du ska förlåta dig själv och förlåta till och med andra som har gjort någonting emot dig. Du kan aldrig leva i obegränsad kärlek, ovillkorlig kärlek, gränslös kärlek utan Jesus. Omöjligt. Han är kärleken själv, Herren Jesus Kristus. Därför han trädde och tog människoform genom jungfru Maria. Han lät den spikas på korset. På korset tar Jesus Kristus världens synd. Din och min förbannelse. Han tar vår dom. Han gör det för han älskar dig och mig. Religionen kan inte rätta dig. Religionen kommer från Satan. Det där har inget med Gud att göra. Det är religion. Det finns massa religioner. Det finns massa snack här. Hur kan en person som lever redan i slitenhet och man är trött och man har en börda och man mår inte dåligt, man lägger på dem någonting som heter religion, så ska de göra massa religiositet och religiösa saker. Det kommer inte hjälpa. I Kristus Jesus, du behöver inte göra någonting förutom en sak, att vända om till honom och säga till honom: Herre Jesus, var mig nådig, jag är syndare. Förlåt mig Herre, uppenbara dig för mig, jag vill tro på dig, jag vill följa dig, rädda mig. Var och en som åkallar Herrens namn, namnet över alla andra namn är Jesus Kristus. Alla andra namn som ni tror att de är, över alla andra namn, de är demoner. De är inte gudar, de kan inte göra något, de kan inte frälsa, de kan inte rädda, de kan inte förlossa någon, de kan inte ens förvandla ditt liv. Men i namnet Jesus Kristus, när du ropar och när du tar emot honom, och när du låter dig döpas i Fadern och Sonen och Helige Andes namn, och du tar emot Guds gåva, den Helige Ande, du blir en ny skapelse, du blir fri. Han läcker alla dina sår, han förlossar dig, han tar bort din börda som tynger dig, som du försöker dag in dag ut bli av med den genom att du går din egen väg och du går efter dina känslor och dina egna tankar. Min älskade vän, om du födde en familj och du såg dem att de är muslimer eller kristna, eller hinduismen, eller buddhismen, adventister, Jehovas vittne, mormoner, satanister, oavsett vilka de är. När vi föds in i en familj, vi väljer inte var vi föds någonstans. Vi väljer inte det. Men sen när man börjar växa upp och mognar, då kan man välja. Och jag vill bara säga till dig, jag ger dig råd att välja livet. Jesus är livet. Bibeln säger klart och tydligt, ingen homosexuella, ingen sexuell och moraliska, ingen lögnare, ingen förtalare, ingen mördare, ingen avgudadyrkare, ingen hycklare, ingen av dem som hämnas hämnd hela tiden på en annan för att de har blivit sårad. Ingen av dem kan ärva Guds rike. Inte sådana som håller på med spel, den här spotten som kallas spott där man slår ner varandra. Och de det är helt sjukt. Vissa av dem, de gör korsmärken. Det har inte ens med Jesus att göra det här. Jag vill bara säga till er. Jesus så älskar era fiender. Be för dem som förföljer er. Välsigna dem som förbannar er. Man går inte in i ett spott och slår ner människor för att jag ska vara kändis och få pengar. Och jag förstör deras liv och de förstör mig. Och det kallas spott. Det där är Satans väg. Och jag vill bara säga till dig en sak, vad jag avgudar dyrkan också. Allting som du älskar och alla som du älskar mer än Gud, det är avgudar dyrkan. Varför då? För Bibeln säger, Herren din Gud ska du älska av hela ditt hjärta och hela din själ och vilja och din styrka, och du ska älska din nästa som dig själv. Och du kan aldrig älska Gud av hela ditt hjärta om inte du tar emot hans kärlek, om inte du tar emot vad han har gjort för dig på korset. Min älskade vän, jag har ingen aning vad du har varit med om eller hur du uppväxt eller vad som har hänt i ditt liv. Jag vet inte. Och om du lever i självömkan, det kommer inte hjälpa dig, för att du är inte oskyldig. Hela du från huvudet till tå full av synd. Alla har syndat, inklusive mig. Men jag vill bara säga till dig en sak och ge dig ett råd. För mer än 14 år sedan jag var på väg hem, jag tittade mot himlen och jag grät. Och jag frågade Gud en fråga. Jag sa till honom, om du hör min rop. Jag började ropa. Jag sa, varför har du skapat mig? Varför är jag här på jorden? Varför?
För jag mådde jättedåligt, jag orkar inte låtsas. Och jag ropade till Gud av hela mitt hjärta och jag bad honom att ta slut på mitt liv, att döda mig. Och jag sa till honom, om det finns helvete, uppenbara det för mig annars och vänta lite. Jag upplevde inte att det hände någonting. Det kändes som att jag pratade med mig själv. Det kändes som att jag ropade bara i luften. Jag går hem efter några dagar. Jag upplever att en röst som börjar tala till mig. Lyssna noga. Och han sa till mig, Wasim, om du kommer ner till helvete, du kommer inte ut. Jag drar på. Vad betyder att dra på? Jag börjar dra på, knarka mer och göra vad som helst. Jag fortsätter att höra den här rösten och den talar till mig om samma sak. Om jag kommer ner till helvete, jag kommer inte ut. Jag går in i mitt rum och jag faller ner på knäna och jag börjar ropa. Och jag börjar erkänna. Och jag sa till Herren, vår Gud som har skapat himmel och jord. Och jag visste inte ens vem han är. Jag visste inte att det är Jesus. Jag ropade som min skapare. Jag sa, förlåt mig för min rökning. Förlåt mig för min alkohol. Förlåt mig för mina droger. Förlåt mig för försäljning av droger. För all ont jag har gjort. För svärord. För alla synder som jag känner till och som jag inte känner till. Och jag bara sitter och ropar av hela mitt hjärta. Jag blir helt torr. Ingenting händer. Till slutet, jag kunde nästan inte prata längre. Men hela mitt inre söker och ropar efter en sann Gud som har skapat allt som jag inte ens vet vem det är. Och jag fortsätter att ropa. Helt plötsligt öppnas en skärm framför mig på ett andligt sätt. Inte med mina fysiska ögon. Och jag fick se där min synd och mitt liv. Och bara då jag insåg att jag förtjänar att hamna i helvete. Och jag förtjänar inte Guds nåd eller barmhärtighet eller förlåtelse. Och då sa jag till Gud, jag sa, jag ber dig hjälp mig att vända om, jag kan inte vända om. Då kommer Jesus. All ära till honom. Vilket möte det här var. Jag kommer aldrig glömma det. Han sa till mig, jag älskar dig mitt barn. Var inte rädd. Jag är Gud och jag tog dina synder på korset. Läs Bibeln, jag är sanningen. Så går jag upp. Jag var på golvet. Det var som ett berg som kom ur mina axlar. Han läkte alla mina sår. Jag blev fri från mitt usla förflutna liv. Från allt som de andra hade gjort mig. Jag fick in i mitt hjärta kärlek och förlåtelse för dem. Jag förlät dem. När jag förlät dem, jag blev fri. Jag blev själv fri inifrån. Jag blev totalt förvandlad. Guds heliga ande när den kom över mig. Jag fick kärlek, frid, glädje och förlåtelse och nåd. Jag gick och hämtade en bibel och jag började läsa. Jag var 31 år. Jag ångrade varje minut och timme och dag och vecka och månad och år jag levde utan Herren Jesus Kristus. Men jag visste inte och ingen kom och berättade för mig. Han förvandlade hela mitt liv, min vän. Han förvandlade miljontals människor än idag. Jesus Kristus älskar dig, min vän. Han älskar dig mer än din familj. Kärleken från Herren Jesus Kristus, när du tar emot den, du kommer älska Gud av hela ditt hjärta. Och du kommer älska din nästa som du älskar dig själv. Och du kommer till och med älska dina fiender. Jag berättar för dig sanningen som finns i Bibeln. Och vi tror på Guds ord i Bibeln. Guds ord i Bibeln, den förvandlar människors liv än idag. Oavsett vem än du är och var du kommer ifrån, jag vill bara säga till dig, Jesus älskar dig och han kan rädda dig. Du som går och ändrar på ditt utseende, du som går och gör massa saker med ditt yttre, det är bara för att du hatar dig själv och du är inte nöjd med dig själv. Och du försöker vara nöjd med dig själv och hitta en bekräftelse. Sluta med det där, det kommer inte funka. Du kan ta emot Guds kärlek för du är värdefull och älskad. Du behöver inte göra så med dig själv. Det är djävulen som bedrar dig och lurar dig och du låter dig bli lurad för du tror att det kommer leda någonstans. Du kan få människor runt omkring dig. Du kan få uppmärksamhet men du kommer inte få en tillfredsställande för din själ som Guds kärlek kan ge dig. Det kommer inte funka. Det kommer inte funka. Du försöker mätta dina känslor i ena stunden här. Sen söker du efter något annat. Du hoppar från plats till plats. Från försök till försök. Från område till område. Från ena till andra. Men det funkar ju inte. Men jag ger dig råd att testa och öppna ditt hjärta för Jesus. Och säg till honom, om du Jesus Kristus är den sanna levande Gud, uppenbara dig för mig. Så jag kan tro på dig. Varför är det viktigt att ta emot Jesus? Glöm himmelriket utan Jesus. Du hamnar i helvete på grund av dina synder. Det är evighet efter döden. När du lämnar kroppen, din själ och din ande har en evighet. Den har en evighet. Ingen ursäkter finns i helvete. Ingen ångest kommer hjälpa. Det blir över. Det blir över. Och du kan dö när som helst. Du kan dö. Du kan dö. Spelar ingen roll hur gammal du är. Du kan dö.
Så tänk efter på den vägen du följer och det livet du lever. Därför Jesus sa, omvänd er och tro evangeliet. För himmelriket är nära. När Guds heliga ande kommer över dig och regerar över dig, du blir ett Guds barn, inte djävulens barn. För alla som inte är Guds barn, de är djävulens barn. Det är därför man ser så mycket hat emot Kristus. Det är därför man ser så mycket antikristande. Det är därför Jesus sa så här, ni ska bli förfyllda och hatade av alla folk för mitt namns skull. Men vi älskar er. Vet ni varför? För att ni är människor. Och den kärleken som Jesus utgör till våra hjärta, den är oändlig, den är ovillkorlig. Men Gud hatar era synder, det gör vi också. För synden leder dig till evig eld. Och rättfärdigheten av Kristus Jesus, som du kan få som en gåva när du kommer till tro på honom och du blir räddad av något, den kan leda dig till himmelriket, till evigheten. Tänk efter min vän. Tänk efter du som går och skadar dig själv på grund av dina självmordstankar som tar koll på dig. Du kanske har försökt ta livet av dig för att du orkar inte längre och onda andar pressar på dig. Du får så mycket prestation och tankar som bara dundrar ditt huvud. Och du vet inte hur du ska bli fri. Jag vill bara säga till dig, ropa till Herren Jesus Kristus och han räddar dig. Och kalla Herren Jesus Kristus och han befriar dig. Han har namnet över alla andra namn och Jesus Kristus har all makt. Han har vunnit seger genom korset. Det finns så många vägar du kan ta. Och det är upp till dig och du har fri vilja. Men vägen till himmelen är genom Jesus Kristus bara. Han sa själv i 14:6 i Johannes evangeliet, jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern förutom genom mig. Du kommer aldrig komma till Fadern om inte du tar emot hans ord. Det var betyder Guds son, Guds ord. Och Gud och sitt ord är ett. Jesus är Herren. Amen. Kim. Yeah, yeah.
Man kan tvivla ibland. Man kan tvivla ibland. Men vem är det som vill att du ska tvivla? Djävulen. Precis. Och han är på riktigt. Och han kommer försöka på alla sätt att få ett fokus att vara någon helt annanstans än bara det Jesus. Så det här är vad jag säger som det är till Jesus. Det säger så här. Ja, jag blir attackerad med de här tankarna. Jag vill gå och göra precis allt annat istället för att komma till dig. Hjälp. För Gud vill ha ärlighet. Så när man ser hur som det är så vill han hjälpa dig. Hur många vill jag göra det? Det är en bra grej. Charmen. Charmen. Okej. Give it to me. Är du född kristen? 3 år sedan. Annars är det inte kristen. Och då ropade jag ut. Och då blev Jesus, vad sa han? Då blev han uppenbarad att han är på riktigt. Då blev det en hel omvändning i mitt liv. Så från att inte ha tro på Gud så blev det en hel omvändning på riktigt. Då började jag be, läsa hans ord. Och så helt plötsligt börjar han vara sig mer och mer och mer och han börjar leda. Det är det här, Gud är personlig. Han vill ju uppenbara vem han är för er. Men precis som alla relationer, om ni inte lägger tid på honom, kommer ni inte lära känna er. Tack. Eller har han tagit? Tack. Okej, kör du, Arvid. Fortsätt prata om fem. Guds sanning är det. Ja, jag Guds sanning. Kommer du med mig? Vänd dig till Gud. Han är vän. Ja, det är bra.
sen har Jesus räddat mitt liv för 14 år sedan. När han kom in i mitt hjärta, jag tog emot totalt förvandlad. Jag blev fri från självmordstankar, ångest, depression, hat, bitterhet, cigaretter, alkohol. Han vände upp det i vårt liv. Han älskar er. Jesus, jag tror att du är här, snälla uppenbara dig. Liksom jag vill ha bekräftelse. Och då gjorde han. Han visade sig. Dagen efter så visade han visade på ett andligt sätt att han offrat sig på korset. Och så sen såg jag honom och så gav han mig meningen, Gud är kärlek. Och då förändrades allt. Då insåg jag att Gud är på riktigt. Du vet, förstår du, man har gått ett helt liv och så sen så har man inte trott att Gud finns. Och så sen helt plötsligt så får man inse att oj, jag har gått i en lögn hela mitt liv. Ja. Men nu äntligen har jag sanningen. Och det är den som kan sätta en fri sen. För då slipper man gå efter alla, du vet. Folk försöker ju dra en på olika sätt. Men att komma till Gud, han vill sätta dig fri. Han vill ge dig den sanna meningen med varför du ens är här. Ja. Min farfar var präst, så han var väldigt intressant i en sån. Och väldigt troende. Han har säkert bett mycket för dig. Ja, det gjorde jag. Eller jag har aldrig träffat honom tyvärr. Okej. Men han är väl där uppe och är med mig. Men hörni, om ni pratar med Wasim och säger att jag ska inte hålla er så mycket längre till. Men jag säger bara det att jag lyssnade på sådana här vittnesbörd. Alltså var just det här som vi gör nu, alltså vittnar för er. Det var ju när tillräckligt många hade sagt samma sak. Som jag bara, vänta nu, nu säger alla samma sak. De har inte varit troende och så har de ropat efter Jesus och han har svarat. Varför skulle han inte svara mig? Han svarade. Så det enda han söker efter, det är ju ett villigt hjärta.
En som vill söka, alltså om man söker honom av hela sitt hjärta, av hela sin vilja, då kommer du att hitta honom. Tack så jättemycket. Och tack för att du stannade igen. Tack. Den berättar ju om vad människan kommer ifrån. Den berättar om vad det som är den sanna meningen i livet. Och den berättar vad som händer efter man dör. Ja. Det kommer inte bara ta slut. Nej. Gud har lagt ner evigheten i människan så att man förstår att det kommer ske någonting annat. Men man liksom förskjuter de här sanningarna för att man vill gå och göra sin egen grej. Man vill göra som man vill. Man vill gå och ha kul på sitt sätt. Men det kan verka som att de här valen man gör är så smarta. Du vet, att så här, men har jag lite kul då, är lite kul då. Men det vi talar om, det är att få en mening som fyller människan på ett helt annat sätt. Alltså med ett djup, där du får kärlek, grabbar, jag ville bara flexa lite, jag har gått och cashat Dior här precis. Oj, oj, oj. Till morsan. Så ska vi se här. Ta den där då. Jag vet inte, kom. Nu kan du ta upp filmen. Jag fick röra mig med Jesus för 3 år sedan. Jag var inte troende innan dess. Jag, lite som du, så här, jag hade ingen aning om människan kommer. Vad som är meningen med livet. Och så sån, liksom, jag trodde också att det blev svart när man dör. Och så sen så uppenbarades Jesus en dag när jag hade ropat ut efter honom. Och så många andra hade gjort samma sak. Och när han visade sig, när han uppenbarade sig, jag såg honom och han gav mig meningen att Gud är kärlek. Och så sen ledde mig in i sanningen och började läsa Guds ord och inse, wow, vilket mörker jag varit. Varit liksom famlandes och försökt göra det lite dag till dag, liksom överleva. Istället för att komma till den som har skapat allting, han som vet hur jag fungerar och han som kan leda mig in till någonting bättre. 3 år senare så blir liksom, det blir bara bättre och bättre och bättre. Och det är det som är vår Gud. Han vill bara ge dig det här om du väljer det. Han kommer aldrig tvinga dig. Du kan få fortsätta göra, dina, liksom, göra det som du tycker är kul för dagen. Eller så väljer du att komma till honom som kan ge dig kärlek, glädje, fri och meningen med varför ens du är här. Och han har betalat ett ofattbart pris. Det. Det är inte så att det är bara en liten grej han är. Gud själv, han tog mänsklig gestalt
i Jesus Kristus och lät sig bli uppspikad på ett kors för att betala för vårt uppror. Men sen får man välja. Så mycket älskar Gud dig så att han lät sig själv bli uppspikad. Och så uppstod han ju på tredje dagen. Alltså Jesus är inte i någon grav. Och dessutom var det han kom med en mänsklig gestalt. Gud är överallt. Men han vill att du ska uppstå till nytt liv. Om man tar emot Jesus så blir man vad Bibeln kallar honom född på nytt. Han kommer lägga i en nya begär. Både begär till att få relation med Gud, alltså älska Gud. Men också att kunna älska din nästa som dig själv. Liksom. Vi har inte kapaciteten i oss att kunna älska människor på det sättet som Gud vill ge. Men tänk på det här. Du vet, livet är kort. Du kan fortsätta göra din grej. Men tänk på, imorgon kanske det är slut. Vad ska du säga inför Gud när du står inför honom? Tack för allt. Ja, precis. Men det kommer ha en alltså, så här. Syndens konsekvens. Helvetet är på riktigt. Där hamnar den som inte vänder om. Okej? Okay? Ja. Ha en bra dag. Som att jag kan sätta en våg, om du sätter en våg och väger till exempel vattnet, hur mycket du vill väga, i olika glas, och för olika av dem, du lägger olika mått av gift, och du lägger i allihop, olika mått. Bara för att det är olika mått, och det är flera droppar än det andra, det betyder inte att det inte har blivit förgiftat, förstår du? Och Bibeln säger att alla har syndat och förlorat härligheten från Gud. Eftersom att vi alla har syndat, förlorat härligheten från Gud, och relationen från honom, då behöver vi vända om till honom för att få den här härligheten och för att bli försonad med honom. Vi kan inte nå upp till honom. Varför? För att hans standard är helig. Han är allsmäktig, oändlig, evig. Och lyssna nu, du? Han är personligen överallt. Han är överallt, men han är inte i allt. Så att man vet vad. Den här sanna levande Gud har uppenbara från begynnelsen. När Adam och Eva föll, han sa till Eva, från dig kommer komma den som trampar i huvudet på ormen. Okej? Och det är det som symboliserar djävulen. Ingen kan krossa Satan förutom Gud. Och med tiden, för att inte ta längre tid, han sände sina profeter, de började profetera om hans ankomst. Och det började judarna få slaktoffer, som vi inte gör innan varför. För att Jesus har förbjudit allt på korset. Så när Jesus kom in i människoform, han är som allas Gud och Herre. Okej? Okay? Han liknade oss på allt förutom synden. Vad menar vi när vi säger att Gud kom i människoform? Vi säger inte att Gud förvandlades till en människa eller med människan förvandlades till Gud. Vi säger som en järnbit, du tar in elden, du tar ut den. Elden och järnen enade sig, men de blev inte mixat. Ingen av dem förvandlas andra. Det var betyder att Gud kom i människoform. Det är därför när du ser Jesus sover, äter och går, du ser hans mänsklighet. Han är 100% människa. Men när du ser Gud i den människoformen som är överallt och i den kroppen som han tog från jungfru Maria och regerar över allting. Du ser honom när han ser till vädret, tyg.
Han säger till en som dog 4 dagar och han ruttnade, Lazarus kom ut. Han sa, förlåtet är dina synder. Till och med judarna häpnade, vem är det som kan förlåta våra synder förutom Gud? Och han sa till dem, ni bryter ner den tempel om hans kropp, jag ska läsa upp den på 3 dagen. Han sa, människosonen som är i himmelen och han står och pratar med Nikodemus ansikte mot ansikte i kapitel 3 Johannes. Hela Bibeln skriker han i Gud och Herre. Men om man inte väljer att tro på hans godomhet och hans korsfästelse, hans död och uppståndelse, då har man valt att ta sin egen väg och det har man rätt. Och där har du islam, buddhismen, hinduismen, adventister, Jehovas vittnen, Hare Krishna. Men i och med att islam, du vet säkert det här, att islam erkänner Jesus som en profet. Är det bättre då än judendomen? Islam är en antikrist ande. Så, helvetet. Ja, vet du varför? För att de förnekar den sanna Jesus. Ja, ja, absolut. Och jag vill bara påminna dig om en sak som finns i Bibeln. Jesus sa satt sina lärjungar. Vem säger människorna att jag är? Så svarar jag med dem, så du är Elia som har kommit, eller en av profeterna, eller sådär. Och då säger han till dem, vem säger ni? Kolla relationen här och gemenskap med Gud. Hur den uppenbara för mig det som jag inte kan veta med min egen hand. Petrus sa till dem, du är den levande Gudens son. Och du är den levande Gudens son, det betyder Guds ord. Och Guds ord och Gud är ett. Vad sa han till honom? Han bara, salig är du. Ingen kött och blod har uppenbarat dig för dig förutom min fader som är i himmelen. Det betyder uppenbarelsen, vi måste få den från Gud för att kunna tro. Även om du läser Bibeln, alltså Guds ord, och jag visar dig fakta, det kommer alltid vara strid inombord och någonting som strider emot. Vad är det för någonting? Det är din natur som går emot den syndiga naturen. Plus vem? Djävulen som hatar Gud och människor. Och där behöver man ödmjuka sig inför Herre och säga, Gud, jag vill lära känna dig. Du som har skapat himmel och jord. Uppenbara dig för mig. Och jag ber honom av hela mitt hjärta. Jag gjorde det här för mer än 14 år sedan. Jag var på väg hem. Jag hade pengar. Jag hade inte problem med ekonomi. Jag hade pengar. Men jag kunde inte köpa frid eller glädje eller kärlek. Jag hade en bodybuildningskropp. Jag hade aldrig kan tänka det. Jag levde, jag festade, jag allt. Men inget av det jag gjorde kunde fylla så här min tomhet. Utan tomheten blev större, depressionen ökade, jag känner mig ännu mer vilse, jag vet inte vad min identitet, varför har Gud skapat mig, vem är Gud för huvud taget, känns han inte som att han är långt borta, jag vet inte ens vad är Gud heller, jag visste inte. Så jag var på väg hem, jag tittade mot himlen och jag brast i tårar och jag tittade mot himlen och jag sa, och då sa jag till honom medan jag ropade, jag bara, varför har du skapat mig? Vad är meningen med att jag finns? För jag mår skitdåligt, jag orkar inte leva. Och jag sa, Gud, om det inte finns helvete, döda mig, jag ber dig. Men om det finns, uppenbara dig. Inget svar kom när jag ropade. Jag skojar inte, jag upplevde det som att jag är vilse. Och ingenting, det känns som att jag pratar med luften. Jag går hem, efter några dagar jag hör en röst som talar till mig. Jag trodde jag fick panik först, men det var inte det. Jag hörde en röst, kallade mig efter mitt namn, han sa till mig efter mitt namn, han bara, Wasim, om du kommer inte till helvete, du kommer inte ut. Jag bara, abbo, jag ska göra en fel till dig. Så jag kör på, jag skojar inte, jag är ärlig. Jag drar på, du vet, jag som själv har vågen, jag säljer hemma. Hänger du med? Jag håller på, ja precis. Ja precis, och allt är i fängelse och allt det där, så jag bryr mig inte, utan då jag ska leva i hjälp för att jag ska dö. Och jag vet inte vad som händer, jag vill bli fri från den här tanken, jag vet inte. Förstår du? Jag får inte svar. Inte för att jag inte sökte Gud, utan för att jag blev övertalad om att Gud älskar inte oss. Hänger du med? Ja. Och om han älskar mig, varför har jag det som jag har det? Känner du igen den här självankan? Ja. Precis. Så jag väljer att ge upp. Efter några dagar, jag går in i mitt rum, jag gråter och jag ber. Och då sa jag bara, min skapare uppenbara sanningen. Jag vill rädda mig. Snälla hjälp mig. Och då börjar jag be om förlåtelse för varje kvinna jag har rört. För drogerna. För hatet, för människorna som är sänkt ner. Alltså, jag vet inte ens ihåg om jag har haft hjälp. Jag skojar inte alltså. Jag backade inte ens för pistolen. Om jag gick in i dem, jag brukade fastna. Och det är då jag började undra varför Gud räddar mig om man hatar mig, förstår du? Och allt det där. Och så jag började ropa, så förlåt mig för alla synder som jag inte vet att det är synd. Samma sak, när jag fortsätter att ropa och gråta, fast jag ropade djupare den här gången. Jag vill inte ha svar på frågan. Jag vill ha Gud där. När jag ropade. Jag orkar. Vad hjälper det att få svar? Vad hjälper det att du får svar på värsta buffé men du äter inte frågan? Det hjälper ju ingenting. Så medan jag ropar så öppnas en skärm framför mig. Jag såg inte det med mina fysiska ögon. Då visade mig Gud mitt liv och min syn. Där insåg jag att jag inte är värdig och jag förtjänar ingenting förutom henne. Och då sa jag till honom, jag ber dig hjälp mig att vända om. Han sa till mig, jag älskar dig min son, var inte det med dina synder på korset.
hem. Jag är sanningen, det är Bibeln och följer. Jag stiger upp, jag var på golvet. Jag stiger upp, jag var som ett tyngd. Jag skämtar inte. En tyngd som kom ur mig. Och på plats han befriade mig. Från de otunga självmordstankar, mardrömmar. Mina sår, allihopa de läkte. Jag hade problem med några andra. Jag bad till mig att han skulle förlåta mig. Det är helt sjukt. Det är en kärlek som han drabbade mig. Jag blev fri från cigaretter, alkohol. Efter knappast några dagar från snus. Svär ut. Han förvandlade hela mitt liv. Den kärleken och fri blev det som Jesus mötte mig med. Jag kan inte beskriva det. Jag var 31 år. Jag önskar att någon skulle berätta för mig på det här sättet. Men ingen kom och berätta för mig. När jag frågade honom, jag sa, herre, varför ingen berättar? Han sa till mig, det är få som känner mig. Sakta men säkert, jag börjar möta människor som är på nytt födda. Som det står i kapitel 3, vers 3, man måste bli född på nytt för att se Guds rike. Det står i Johannes evangeliet. Och då jag började möta dem, det var så underbart för mig att kunna möta dem där, som har blivit, som Gud mötte, förstår du vad jag menar? Det handlar om min älskade bror att bli på nytt född. Vi är födda av kött och blod. Vi måste få en andlig födelse och det sker genom dopet i Fadern och Son i Helige Andes namn. När man väljer att ta emot Jesus. Men det är en vilja. Gud kommer aldrig tränga sig in i människors liv i det inre, i deras hjärta och rädda dem med tvång, men han vill. Ah, tack för svaret. Nej, tack själv. Jag respekterar din tro. Vad heter du? Jafar. Habibi. Du är tjej. Ja. Vad säger du? Hej, ليش اكون في تشيشي على السينما؟ حبيبي انت. مو من اسمك؟ من ديتنا. جعفر. اي تعرف جعفر شو؟ اي. في لما تلير سو من جوه صار في بيلو من انت ورا. اوكي. ما بفهم. Thanks so much. Thank you. Are you بيفهم انا امس كده underbar inte bara med människor, utan med älskade vänner. Som du har utgivit kärlek i våra hjärta för dem. För du älskar dem ovillkorligt och ännu kärlek. Fader, jag ber att du omfamnar dina barn med din kärlek. Att du föder dem på nytt. Att du drar dem in i ditt rike. Att du frälsar dem, Herre. För det är ingen annan som kan mätta deras själar. Du frälställer deras själar med ofattbar kärlek och frid och glädje som du, Herre. Och du har uppenbarat genom din son på korset. Frälsningen för hela mänskligheten. För Jesu blod skull som ram på korset, välsigna dem och rör vid dem. Och lös dem, Herre, från allt som binder dem, från rädslan. Låt dem bara njuta av relationen med dig, för att du inte vill bara ta hand om dem här, utan du vill ha dem hos dig i evighetens evighet. I Jesu blod. Tack så mycket. Tack. Ta hand om dig. Ses. Hej då. Gud har sagt dig där. Så han frågar mig, har Gud sagt till dig att du ska sitta här? Då kunde jag säga ja. Och så sen så blev det ett samtal om att han skulle kunna vända om till Gud. Så att när man ger våra liv till Gud, då kommer Gud börja använda det. Alltså på olika sätt, jag ska inte säga riktigt sätt. Men det kommer ske övernaturliga saker. Så nöjer inte med någonting annat än det här. För det är det Gud vill ge. Okay. Tack så jättemycket. Behöver inte vara
flyga. Nej, jag har ingen aning. För så här, Bibeln säger det att alla vet att Gud finns. Men eftersom man vill gå och göra sin egen grej så förtrycker man sanningen. Så att människan har ett val. Antingen så fortsätter man efter sin egen väg. Alltså man gör precis som man vill. Men det kommer att ha konsekvenser på slutet. Eller så kommer man till Jesus som har offrat sig på korset för att man ska kunna få relation med Gud. Känner ni till Jesus? Vad känner ni till Jesus? Ja, du gör det. Okej. Var då? Tensta kyrkan. Du? Ja. Ja, ni båda går i söndagsskolan. Ja, vad bra. Men då är det ni kristna föräldrar. Ja. Men då har de berättat om det. Men vad tänker ni så länge liksom? Ni upplever ni att ni har fått relation med Jesus? Du vet nu vad han väntar på. Han väntar på att ni ska ta steg. Sen kom han i mänsklig gestalt med Jesus för att offra sig på korset. Och så uppstod ju han på kvällen. Okay. Hörrni, får jag skicka med en sån här? Biblar, jag antar att ni har. Har ni biblar hemma? Men har ni mer funderingar liksom? Jag tänker att ni har liksom föräldrar som är troende och sådär. Så mer tankar som gör varför ni inte har. Får jag be en bön? Ja, vad heter du? Nora. Emily. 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 Hade jag bara tacka dig för Nora och Emily. Jag tackar dig för de här tjejerna. Du kan dem utan och innan. Ingenting är dåligt för dina vänner. Du kan varje människa. Hade jag ber att du ska fylla dem med din heliga ande. Jag ber att du ska uppenbara din sanning för dem. Hade jag ber att du ska uppenbara din kärlek för dem. Att du älskar dem och att du vill bara det allra bästa för dem i Jesu namn. Amen. Tack för att du stannade. Listen.
du med på bilen? Hela skapelsen vittnar om vem han är. Men sen så väljer många människor att, så att säga, förtrycka sanningen för att man själv vill gå sin egen väg. Man vill skapa sin egen gud så att man får fortsätta synda. Så man får ju fortsätta vara upplån mot Gud bara för att man ska kunna få göra som man vill. Det är faktiskt konstigt. Ja, du är det. Men jag var konfirmerad och jag kom inte till tro under det konfirmationsläget. Där kommer jag från mig själv. För att, vet du vad? Han säger att det eviga livet, säger Gud, är att känna honom. Alltså att ha personlig relation med Gud. Det är att ha det eviga livet. Och där är inte att liksom känna sig själv. Faktum är att Bibeln säger att människohjärtat, att det är obotligt sjukt, att det är bedrägligare än alla ting. Vem kan förstå det? Alltså att människan är så sjuk i sin synd att man bedrar sig själv. Man skapar sin, alltså man får en massa lögner, sväljer dem istället. För att, istället för att komma till sanningen som kan befria. För Gud vill lära. Ja, jag känner lite mer upplyst nu. Tack så mycket. Kan jag ge mer en sån här? Det kan du. Tack så mycket. Ha en bra dag. Mina vänner, vi tackar Herren för den här evangelisationen. Vi uppmanar er att prenumerera på kanalen, att ni sätter en tumme på notifikationsknappen, att ni ger en like och framförallt att ni sprider klippen så att fler kan ta emot Guds ord, vända om och komma in i Guds rike. Gud välsigne. Men vi måste ja, vi tackar vår Herre och vår Gud för hans nåd och för hans kärlek. Vi prisar Herren för hans namn. Halleluja, det står Herren i hans namn, Jesus Kristus, alla ära. Mina älskade, som det står i skriften, till sist blir styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Be ivrigt. Sök Herren ännu mer. Gud är oändlig. Låt er uppfyllas av den heliga Ande. Alltid, alltid. Var brinnande i anden, halleluja. Släck inte anden. Och var beredda, mina älskade, och var inte rädda. Herren är nära, halleluja. Gör inte er bekymmer, står i skrift. Låt Gud veta all era önskningar. Då ska Faderns frid, halleluja, bevara era hjärta och tankar i Kristus Jesus, vår Herre. All ära till Herren. Fortsätt att be för oss. Vi ber för er. Vi älskar er. Kanske jag ser att jag har en annan glasögon idag. Den andra, jag vet inte om det går att fixa den. Den innan jag la den hemma. Efter den, när man slängde den igår och smällde och allt det där. Men all ära till Herren Jesus. Vi prisar vår Gud oavsett vad som händer. Och mina älskade, och du min vän, om du ser mig just nu och du har tagit emot Jesus, det kommer att vara frälsningsbön på slutet. Du kan be dig och bli frälst. Och min bön för er, mina älskade, att Herren välsigne er och beskydda er och styrker er. Om du behöver läkedom, jag ber att Herren ska läka dina sår i namnet Jesus Kristus. Om du behöver upprättelse eller befrielse, att namnet Jesus Kristus gör dig fri. Och när Herren gör dig fri, du blir fri, halleluja. Jag ber att Herren reser upp dig om du har avfallit. Jag ber om nåd och läkedom om du är bitter gentemot någon som har gjort någonting. Det behöver inte vara en person som inte känner Herren. Ibland självaste kristna troende gör bort sig i det ena och andra sätt. Jag också gör det. Vi är inte syndfria. Men vi ska förlåta. Vi ska ta emot kärlek, mer från Herre, läkedom och förlåtelse och förlåta de andra så som Herren förlåter oss. Så jag ber att Herren ger dig nåd att du ska kunna förlåta. Må Herrens nåd och frid och kärlek vara med er allihopa i Jesu namn. Amen, amen. Amen.